ساقط قال ساقط هاي بريد إيه ساقط قال ساقط هاي بريد بسم الله والله ساقط يا ربيع واقص يعني وصل كي يا جماعة يا الله titta kolla bara, han är 40, han är 70, vad är spela in garage till dig om han är 70? Vad är ditt problem? Du jävla psykiska sjuk, verkligen. Vad är ditt problem? Han är 70, han är 80, vad är spela in garage? Han är inte din, men spela in garage. What's the problem about you? Fattar ingenting. Vad är problem? Om han är 70 eller han är 80. Vad är din problem? ساقط قصنا أنا بواقصنا لا شيء أسكت يا رب قصنا أسكت أنا نروح يدوسكم مالينات أنا وحافينا لكن صار عودي ما دين كان صار رجيء عارفين För att om du hade oj, det finns inget. Jag tror det finns lite Nutella finns. Det här brödet har jättegott Nutella. Så det lilla Nutella, det är slut. Vad är din problem? Verkligen om han vill inte ha dig. Du vill ha honom. Han vill inte ha dig. Ja, jag är svär på Gud. Han vill inte ha dig. Det är därför du blir svärtsjuk. Du är svärtsjuk. Du vill ha honom. Han vill inte ha dig. Aldrig. Han vill inte ha dig. Jag svär på Gud, han vill inte ha dig. Jag svär på Gud, han vill inte ha dig. Annars om du vill ha honom, han vill ha dig. Annars du vill ta honom. Du kan säga, ja, du letar efter, jag vet du letar efter män. Du har inga män. Så du jättegärna du vill ha honom. Så han vill inte ha dig. Vad ska du göra? Så istället du blir kanela och skriva hatkommentarer. Han är old. Yeah, han är old. Yes, if han är old. What is the problem? Vad är problem? مش حاجة قولي زين شغال ما وجهك يمسح حسرت حسرتها ماشي غفرديها برضه كنت مش خايسة حوله قفكم من الربتين هكذا جاوز وماشي قفمينكم بحاجة سجنوا لي انت سو يقاني هذه ما جانا سو تاجنت عبارة ما درا لك عشان عبارة وركي يكون دافع ماشي تاجن السباب ماشي متاجن ها نيو بوست وصوفيريا لك ده maxaa meesh baa ka tuugsana gaalada meeshooda ma laga tuugsana meeshada waa adiga islaamka waxay ku taageeri waabo ninka al-shabaab ku saaran bay aba meesha la soo galaa waa laga tuugsana anaga daa xataa gaalana ma lahayd fiyus ka anaga tuugsatiin lacag inta la iska daayo وكسيجس تو داراني مركز كسيجس بالملأ حد الملأ عنه وحوي متقانا ناقي كلا ولا قاعد شاي ولا قاقري ناقل حتى ناس كده ما عرفتوا مركز سيجس أما سيجسني ماشي ما كتوك سنيسي باست على صوف في ريق ركينا حاجة قدرتهم كايرة بروح صار كارع بو قرك وين على هذه شخصية الغوصة تعبير بروح نقاوة
باي باي نعرف توكسي وكشرا وحاجة فلونا وش بصنعها خلاص قال han har han skrattar. Kolla hur ni skriver. Ni säger, ni klagar med att jag kan inte, jag vet. Jag jobbar, om jag inte kan svenska, jag hade aldrig jobbat. Jag finns inga tolka med mina fokuset, mina avfall, allt finns inga tolka med. Jag ser hur ni skriver, kolla hur ni skriver. Kolla era kommentarer, kolla hur ni skriver. Och jag är säker, ni kan inte prata heller. Jag är säker, jag är 100% säker, ni kan inte prata. Så ni är svårt att sjunga när ni ser jag pratar svenska. Jag är duktig. Jag vet jag är duktig. Efter jag inte bodde så länge i Sverige. Så jag är ganska duktig. Verkligen. Ni måste skriva först. Ni måste gå och träna och lära er att skriva svenska. Ni måste lära sig. Oh my god. Oh my god. Ni bara skriver 2 ord och sen det är somaliska och sen 2 ord i svenska och så hur jag läser detta? Ni måste skriva i svenska på riktigt. Vad är det? Men så ska vi bor i Sverige nu. Glöm i Somalia. Herregud. Alltså jag fattar inget.